på Nuke alltså. Alltså har du haft en bra match på Nuke? Mark har ju inte haft en enda bra match. Jag sa inte att jag sa att max en. Max en? Det bekräftar inte att det är en. Jo men en, det är typ den allra första vi spelade när jag fick stå och hålla Toxic, nya Toxic. Då gick det bra. Mm. Fast den förlorade vi kanske. Ja, men det var kul. Det gick ju bra. T, vad gjorde du? Ja. What? Åh, jag fick det som kläder. Are you stupid? Nej. Det gör ont. Åh nej, garaget, han sköt mig rakt i pannan. Sköt han rakt i boken. Nu ska vi köra, pappa. Nu ska vi väl komma. Vi gick hockeyn, Bessa. 4-2 eller 5-2 kanske blir till slut. Som det kom ett bonusmål. Till. Lule. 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 Såklart. Nej, jag missade ett skott. Vad fan var det du? Ha! 5-1 bara. Jag sa ville bli warm up hero. Ja, men jag har 7. Nicke. Nu leks du ögonen. Alla som dör på uppvärmningen med nollor. Så länge inte jag gör. Åh, oh, du dödde ju, hallå. Nej, du dödde jag också. Nu har jag stått, grabbar. Nu är jag farlig. Jag dödde. En scout och en glock, det är som att klappa på motståndaren. Nu kom de in i matchen. Vad fan, det är en minut kvar i uppvärmningen. Det var längsta uppvärmningen. Dammit, jag tar dem med en glock. Dammit, jag missar nu. Jag var framför mig. Lugnt, jag tog dem. Då fick de mig igen. Ja, det är rush. Vi ska bada nakna på deras kropp. Ska vi köra vänt, eller? Vad rymmer på kropp? Kan vi. Snopp! Det känns som att vänt är den mest genomskinliga första rundan taktiken någonsin. Ingen kommer se det komma. Bera, eller? Så men vi testar. Du måste testa min teori. Som sagt, det var minst en där. Jävlar, en även. En kommer mot vänt nu. Vad fan, man kunde ju visst planta där uppe, varför gick? En ramp. En ramp. Akta vänt. Nej.
En ramp, en ramp. En över, vänt. Helvete, han kom, han... Det är två vänt. Mm, jag gjorde... Ingen skada på honom fast jag träffade honom. Så taktiken just... funkade, men... Vi fick ju på en plant. Det är bättre än alla andra länder, typ. Det är så typiskt också, vi spelar bra på uppvärmningen och så har vi ingen chans när väl matchen börjar. Nej, det ska inte vara sånt här. Nu låter du som den där Filip-killen. Info. Info. Du menar så? One. Vad sa du att jag skulle? Alltså Juan är jag, du. Jag följde trashbag-taktiken. En garage. En ramp. Flasha garage. Scout i garage. Det är garage. Varför skjuter han inte ordentligt? Såg han först. Han backar undan. Han är inte där längre. Han är i ramprummet säkert. En även. Åh jävlar, han var nedanför. En hel. Han kommer ut nu. Han kollar upp mot dig. LOL vad duktig han var. Jag hoppar ju. Och han fick mig utan problem ändå. Pain it to power. Vad fan, träffar jag alltså honom? För 47. Ja, jag hade suttit ovanför hans huvud. Ska vi? I don't know. Okay. Vi kör på dem. Vi kan... De har ju scout ute. Ska försöka inta A. Någon får kolla mig nu. Jag kan kolla heaven. Någon main, två main kanske. Minst en. Död heaven. En är uppe på hut. En är uppe på hut och en är ute. Kolla nu mot hut. Bra, en är ovanpå också. Senast. Jag kommer heaven. Ja. Bra, gå ner bomb. Är du? Det tror jag. Ja, han är ute. Han är låg. Han är väldigt låg. Minus 75. Det var inte skäl på intagning. Vad som vill ha? Nej, jag vill ha din mamma på pizzan. Men. Det var ett skämt. Jag skattade. Jaha. Tog ju illa upp det. Ja. Det är klart att han inte vill ha henne på pizzan. Han vill ha det. Mer olala. Få döda mig en. En ovanpå, död. En bakom mig, en är main. En är heaven. Är det seriöst? Han hoppar! En är main, 29. Main, sista. Fortfarande main. Han är ben. Bra, Micke. Fy fan, vad illa. Där låg det kroppar, alltså. Ja, det var inget så. Jävla blodboll man kommer till. Vi slog som Lobas mamma. Hej, kompis. Hon räcker till alla, hallå. Nej. En i taget. Nu ska inte ni hålla på, bara för att jag råkar säga fel. Inte schysst. Slow ramp. En garage. Hon går igenom dörren, är de här? En såg ut att vara typ heaven. Garage stöd, jag backar tillbaks. Eller det kan man inte här. Tror jag. Time, jag hör någon på A. Main död. Jag flashar in. Fortfarande en garage eller? Nej, Nina.
Alltså, går du in kanske? Jag går in. En är hell. Sighted. Sista hell. Vi har A och intagit. Även. Men jag står ju på jag, vet du. Trash. Jag som hatar den här mappen, typ. Så jag gillar att gå där uppe där ute. Så snart, nu sitter han väl med en AV där, men... So be it. So be it. Var det en peak på att du skulle komma in? Någonting to prepare. Bomba, dom, bom nu. Ja, jag tänker inte utmana, jag tänker bara bränna han lite. Jag ska åka garage. And close. It's squeaky. Ja, han står där utanför garage mot CT-hållet med AV. Jag tror det kan vara en kvar i garage också, så de kan vara två ute i yard, alltså mot CT-hållet. Jag tror en är main, men jag är inte riktigt säker. Jag dödade en som kom från main, men kan komma till nu. Det kan ha varit så, ja. Det var en del på site. Mm. Någonstans. Jag ser ingen då. Någon är ovanför någon. Ja, han hoppar ner nu. Han är... Säg. Vid hutt. Sight. Fast djupare. Jag inte säga det, jag är ingen ljud alls mot mig. Så där de är stackade. Det var rakt fram där, Lobus. Mm, jag såg han, men han flyttade sig. En uppe här väl också. AVP hem. Kan vi... Är du nere i B eller? Han står vid vänt. Så här går ner. Det gick dåligt. Det är nog någon där nere, tror jag. Ja, där. Tid. Ja. I detta. Jag rakt på. Ja, bra. Det var bra. Ja, vad synd att tyckte om det bort tiden, kanske vi hade... Ja, jag tyckte att det skulle in. Nu blir det AV på yarden. Ska jag hjälpa dig och... sätta ett par grabbar? Det var lite jobbigt. Ja, visst. Så kan du ta min AV ner där. Ja, men som Oskar när du den. Jag tänkte att någon saknar med en gubbe. Så jag tycker vi pushar ut vänner 3 på ett ut av. Jag flashar. Ser jag till, är de här? En är main. Flashar. Nu, är de här? Ingen heaven. Två main. En är ramp. En var ramp. Kolla någon heaven. Ja. Jag smokar inte av heaven. Vänta till henne. Jag smokar heaven idag. En kommer med in. En hut! Ett två här ute. Ja. Heaven, kanske. Fresh. Sista var runt garage, typ. Mm. Jag kollar in mot garage. Jag kollar att han kan vara åt CT-håll också. En heaven. Det är lugnt. Härligt. Ja, det var en... En fin liten fight vi hade, Mike. Kan någon ha... Ja. Jag springer bara ut och spikar snabbt när Loba ifrån så garage. Så du behöver inte flasha till att börja med. Jag vet inte, jag hinner förbi. Ja, men då ser jag inget. Men, jag sa att det skulle. Du förlorade, ja, men gör inte det. Jag hade ju lätt tagit honom annars. En är ramp. 83 på en garage. Ja, där kommer inte ramp. Jag tar av en eller? Ja, han är där nu. Jag flashar så kör vi. 1, 2, 3. Ja. Det fick han död i alla fall. Hur länge fortsätter att trade oss?
Jag hör dem här utanför. En mellan mitten dörrarna. Han kommer på dig. Fick han till slut. Sista är minus 83 med AVP. Akta på. Han var ner Kriga. Han var ner därför. Han är ute på sajt någonstans. Så han här. Ser du bomben nu? Ja, ah, det är lugnt. Han kör. Shit, det här kommer att bli farligt. Jag ställer bara på morgonen. Fan, det finns ingen skada här. Han dog. Jag skulle dog. Ja, då hade du rätt att han var där. Kan någon doppa en AP eller AVP hämt? Eller det kan crash då. Eller så köper jag en bara, så kan du också ta. Ja, men väst. Alla. Ja. Killen droppade till Mira. Nu vet jag vart jag kommer, så nu kanske lite... Bra byta ställe ibland. Guardian, du vet. Ja, Trashback, jag jämför dig med Guardian. En pushade, han står ganska close, tror jag. En var dörr. En ovan på hut. Ramp. Han pushar ut mig, han har AVP'n. Vart är han då? Han sprang mot CT. Står han där och sköt dem. En är hemma. Försöka gå B kanske då. Finns inte någon sån här sjukt jävla... Fuck. Jag går mot B. Medic ner B. Ja, det finns sjuka, men jag vet inte om den funkar på denna. Oh! No scope, bitch! Sista var här, vän. Vad fan ska jag? Kolla ramp. Jag ska vara med, jag. Spela. Vad fan ska jag göra sådant? Ska jag ställa mig här och kolla... Mike, kolla vän, så just nu har ingen koll på ramp. Jag hör han. Rampen. Kom, ja. Vart han? Ramp. Stå mig in. Ramp. Ska vi jaga? Ovanför dig nu, Trash. Han är i ramp. I rampen här. Han är på ramp. Bra. Ta honom. Åh! Man åkte ner den här jävla kärnvapensbassängen. Tar du den? Trash. Jag har 3 kills. Jag fick en noscope i alla fall, då var jag... Du var satt... 3 kills har jag... En konu ligger... Vi sprang och knuffade varandra hur länge som helst. Rush B! Jag rushade. Hej Patrik! Spelar ni? Spelar vad? Kan vara... Han är ute till höger. Ja, det är han. Glöm inte Rush och Beba. Never my friend. Never forget. En main. Ingen ramp, jag är ute på ramp. Vart hoppa? Spring ner B där om du kan då. Han är där, fort! Nu har han backat ner mig väl. Ja, gå Aro. Det är max en där, vet du. Jag vill inte gå den vägen eller. Ser max. Ingen på A. Uppe! Det är ingen inne på A, Ja. Gå Aro. Jag har koll från även. Han har vi sista, så han kan ju spara också. Det gör det. Visst har du Heaven? Ja. Jag hörde han sprang, jag vet inte var det kom ifrån. Jag tror det var nere. Ja, det kan ha varit fork rummet, main rummet där. Tycker jag hör han utanför. Ja, han är nere heller.
högt. Har jag aldrig varit. Jag har en av till det är trash. Ha. Jag behöver inte köpa någonting, ja. Åh, lova 16k. Ja, han köper ingenting, inte ens en pistol eller någonting. Jaha, då fick jag en pik där för där då. Köper en pistol. Finns en anledning att han har pengar han sparar. Ah. Åh, fick han. En död main. Jag vill också ha en. En till där. Jävlar, han pistolar med. Vart? Main 68 skada. Han är vid dörr nu, han är vid dörr. Det är ingen som vet där. Nej, en ram. Där, bra. Jävlar vad rädd jag blev, jag lovar. Eller nå. Ska vi gå in? Då det är en ramp, då är det en inne på också, så... Jag hoppar upp här uppe. Bra. Jag går ut nu på... En CT. Ah, heaven AVP nu, det var han som okay. Var ramp. En hell. En hell, en hell. Seriös? Vart är hell då? Nedanför heaven? Nedanför heaven, ja. Han hoppar, det är två, båda i heaven, båda i heaven, båda i heaven. Det var det sista han ser på min kill. What? I believe. 99 ping. Där är du. Gå ut igenom väggen, eller liknande. Du kanske ska spara nu om du kan. Ja. Gå ut igenom semester då. Loba har ju bara 16k, och, så jag vet inte om vi har råd. Släng av en här och så springer du in, alla hur. Så köper jag en ny till det. Det var ju sämsta positionen någonsin jag tog. Det är längst bak då. Ännu längre kan du. Kan man stå där bak? Det kunde man fan. Här ska jag stå. Här, det är här du har tagit dina semesterdagar på. Och så blir du dödad. Varför de lär sig att spela? Träffar inte någon annan. Jag droppar till någon. Någon annan som vill spela AVP nu eller? Jag känner att det gick sådär på den runden. Vi söker spelare. Kan byta lite roll. Yes. Jag ska köpa båda så jonglerar jag fram på lite. För att jag har pengar. Och skryt lagom då! Ska jag flasha en gång innan? Mike, time out. Ja, jag så. Flasha nu. En main. AVP här. Då är den öppen. Har du öppnat den? Oh, yes. Tror hon står där vi... Han har full koll på att jag kom. Jag ska fan inte spela AVP sen. Han är dörr menar jag. En är med fortfarande. Han blev granatad så han borde vara låg. Bra. En heaven. En heaven och... Jag hoppar ner låga. Gå B. Ja. Super, ingen mer droppar ner bakom nu. Ja, en ramp. AVP. Var ska vi gå då? Jag, main, bakifrån eller? Ja, han smokar så jag kan planta. Vill du planta där bakom så? Så bara gömmer ni, så måste jag tvinga fram dem. Han är i heaven. Har ni planta A eller B? B nere. Ja, du är. Ah, kommer du också här? Kommer en ramp. Ja, han kommer en ramp, bakom. En ramp. Han är i det lilla rummet. Vi är där. Ja, sista ramp. Du kan falla tillbaks nu. Du kan falla tillbaks, Kirko. Du kommer dö annars. Jag går ner med bomben, det är klart. Sätt han seriöst.
Han är stått kvar där vi har fått killen. Det är ju... Vi löste det men, bra. Har vi kastat? Han har droppat en AK. Ja, Mike försvann denna rundan till början. Han ska ha en AK eller vad sa du? Ja, det var det. Jag kan droppa. Jag har jättemycket cash. Okej, okay, gör det du. Tack. Tänk som en sugar daddy. En till. Säg åt botten och stå kvar här. Nu, stanna då botten. Han vill fan inte stanna. Okej. Okay. Jävla bett. Vart? Ute död. Det är en AV i garage. Det fick Bert veta. Vem är Bert? Död. Modigt att pika där mot ramp. Skjut i backen av alla ställen. Gå in och... Ja. Jag vet jag inte. Nej, ja, jag har inte sängen, ja. Planta där uppe. Smoke av mig. Smoke jag kollar ifall de kommer bakifrån. Oj, jag ramlade ner. Jag smokade av heaven i alla fall. Är det någon som har heaven nu? Nej. Ja, jag går upp och tar heaven nu, ja. Död från ramp. Nej! En heaven, en, eller var det din granat? Det var min granat. En kvar bara. Jag är ute. Utanför, ja. Han är hell. Ja. Jag står kvar och håller underifrån om man kommer här. Bra. Snyggt, drabbar. Det var inte så bra för mig idag. Nej, jag fick inte av den. Kuken. Fallen. Sista runda, killa. Eller? Yes. Nej, det är det inte. Nej, det var inte. Två kvar. Fan, får inte lura oss sådär. Jag bara kolla till mig. Fan, just det. Vi kan ju ta över botten om vi losar nu. Ja. Oh. Han dog direkt för. Han vägrar lyssna. Så. Alla säger... Sätta... Ja, men han är stannat nu. Ja, bra. Han sa yes i alla fall. Så länge jag säger yes är lugnt. Vi kan tillbaka in i det, så det är bra. Det är bra. Oj, det var någon som sköt på mig. Jag vet inte vart ifrån. En behöver vänt. 26. Bra. Kan jag få tubbord, Bert? Tack. En klättrare och så är nu uppe vid heaven. Dead sight. Två stycken sight. Två sight. En heaven, en sight. En heaven. Bra. Döda. Planta nu, kolla någon heaven. Titta ut! Minut 35. Nej, jag marknade runt via B, ja. Jag ber om ursäkt för det. Nu är det nu sista. Nu köper vi saker. Det blir Tech 9! Skön det. Jag måste kolla om vi har fått något meddelande från Magic Mike. Kanske vi har fått... Hans dator vill inte riktigt med just nu. Ja, det har bara stannat. Så man kan inte komma tillbaks, verkar det? Så. Jag går tillbaka från ramp. Och jag har bort den. En ute på jord, fruktansvärt låg. Jag vill ha min nu. En där radio. Han bytte vapen. Ja. Där till höger där inne. Jag står inne på. Ja, en heaven. P90 heaven.
En hell. Ja, en kommer komma även. På väg även. Ta fram då. Bakom nu. Ja, det blir svårt att vinna den här. Vi tar det. Jag tar... Kör vi vår standard taktik, typ eller att trash sitter på B? Ja, jag kan testa i början. Mm, men nu känner... Vid det här laget känns det som att alla vet om den posten, men jag kan sitta på B ändå. Den borde funka... Bara fastgott. Det kan funka en runda i alla fall. Kan vi bara få pistolen och så har vi gyllene. Ute eller? Vänt. Härligt kille Kau, jag kommer. Han är ute på side, död. En är i röken. Åh jävlar, på botten. Skämpen. En nu. Botten pushar. Han är nere. Utanför vänt. Jag är jättelåg. Snyggt! Oh! Så jävla rent alltså. Sitt ner i båten. Kunde inte låta bli. Sköt ett skott i ryggen, spring och törna, det kan ju vara. Jag tar på mig den där vinsten faktiskt. Jag gör det. Tack. Ja, du stoppar en jävligt fint. Det lägger in Rocherino nu. Tror du? Var med på någon typ ramp eller yard nu? Jag tänkte på någon rusha. A-sajten. Jag har alla godis. Jag är godis nu, ja. De är utanför då. Vänder du dem för Nina? Ja, jag hör. Massa folk ute. En är häven. Sista häven. Det är två kvar. Eller två. Han planterade av dem. Ja, de plantar inte B i alla fall. Vart är sista? Nej, vart är sista? Nej, häven. Så ja. Nice. Bra jobbs. Gubbs. Så länge jag slipper göra någonting som ser att det får njuta igen här. Ja, de vet fortfarande. Ja, jag överlevde, sa han. Det är lugnt. Din position är säker. Och så länge de inte rushar för mycket så hinner vi ta tag i botten. Fall något händer. Nu stannar den. Jag hör dem mot godis. Ja, jag med. Godis. Är nu ute på yard. Två yard. Ja. Två yard. De plantar B. En kommer heaven. Ja. Vi kommer nu på B. Nej, det var ju du! Oh. Ja. Jag har ju bomb. Jag har inte vant mig vid färgen än. Jag har ju bomb på B så. Vem har... Är det du har botten med Loba? Ja, det är bra. Det var inget. Tror det någon. Det kanske ni. Nej, det var dem. De som flashade, va? Nina. Snyggt. Det killar gott det. Sorry Killikov för att jag tuggade lite på dig där. Du gjorde 6 i skada tror jag så det... Bevisar ju min pricksäkerhet. Ah.
Äntligen kan jag säga att jag har fått 6 från dig i alla fall. Det var perfekt, det var en ensam kille som gick ner och plantade på B, så jag bara satt och väntade tills han började. Nice. Ja, men jag hör om godis igen. Då fan, jag ska... En är uppe på silon. Med ett skarpskjutgevär. En är på tak. Bomber, radio. Fork. En är fork, mainrummet där. På T-sidan. Jag står bakom den här jävla... Kolla till dörren där. Dörren till vänster nu. Där. Vi har någon botten kirka, botten. Ja, just det. Det var helt borta. Vi har ju bomber i radion. Ute. Död. Ja. Ska jag smoka arena? Ja, jag kan smoka först. Okej, okay, du kan smoka. Det var inget. Har man gett lillarna där fram? Kan de ha kommit i Jartube? Nej. En ute. Två ute, två radio. Sista radio. Han sitter bakom lådan. Eller är han en ramp nu? Då tar jag den här vägen till B. Jag är på väg ner. Han har fått honom efter dig fortfarande. Nej, han är på väg ner. Han är på väg ner. Ja, bra, tack. Det är tur att vi tänkte exakt samma sak. Vi tänkte finta varandra. Dessvärre. Jag får hosta det går även bara lyssna, för han kommer bara godis, det funkar bra hittills. Jag hinner ju smoka där om ni vill också. Ja, vi också. Slowa ner dem lite. Men, ah, okej, okay, Bert. Han dissar mig. Bert, jag hör dem igen. En är i hutt. Okej, okay, det var ingen här ute nu. Det var nog bara lobby här. Botten tog en! Två stycken vid dörr. Flash. Fortfarande en vid dörr. Bert går in och fixar det då. Ja, han fick en kill, Bert innan då. Jag bombar in. Jag har valt klättare på någonting, så någon är uppe nu. Kan ha gått upp på taket. Det kan vara ramp någon. De har nog flyttat på sig. Ja, de har godis. Ja, en är på B, han är låg. Minus 50 bara, okej. Okay. Han står under vänt. Inte riktigt under vänt, men... Han plantar uppe på silon på B. En är kontrollrum. Jag har ett HP. En kvar, vart sista? Vid dörren här nere. Han gick till dörren där nere, den ensamma. Vilken dörr? Där. Så, vi ska finnas en, men då var på. En steg eller någonting. Skynda någon. Varför fanns det ingen steg på den där? Vad stack du, Loba? Det hinner vi inte. Nej, jo. Det hade du visst om det. Vad fan gör du? Jag var inte ens framme. Det var ju studset framme, du hoppade bara in i vänt istället. Du kanske inte hade kit. Echo. Det håller jag osett. Jag kan ta. Får ni droppa åt mig då? Ser man in det så kommer sent nu. Äntligen lyssna. Där kommer godis. En ut yard. Några yard, två yard. Ja, det är det. Okej, det kommer ingen godis. En röd container. Snart. En uppe. Och catwalk. Catwalk, en 28. Han går mot heaven. Två
Två catwalk går mot heaven. En garage. Så stod Bert och kollade på fåglar. Men dö. Två heaven. Två heaven. Död ut i garage. Två heaven då. En båda heaven. En är site och en är heaven. Båda är heaven nu. En är på silosarna. En heaven och en på silo. Ja, en uppe på ut. Uppe på ut. LOL! Hur kan jag inte träffa en enda där? Skämtar de här? Nu räcker det. Eller i och för sig, vi kanske ska ta med honom. Nej. Nej, det är bättre att han står där. De gillar att springa in och dö på jättedumma sätt. En hutt, tror jag. Nej. Bomben ligger i lobby. Borde vapnet eller? En är yard. Här ligger det. Två, kan vara två yard. Så dåligt. En är main. Main siktar mot hot. Jag har bomb. Tänk på det. Jag ställer mig squeaky. Finns det här ute? Ja. Jaha. Hyfsad däck och grabbar. Hyfsad. Vad bra ändå. Nu kommer Magic Mike igen. Finns att han har 30... Men över skolan. Fick han det? Jag har inte sett att det står. 14, vad händer ni? Jo, oh, det kom upp. Vad sa du? 86-14, vad händer ni? Ja, jag bara hittade tillbaka. Han såg att jag inte spelade så bra så han tänkte nu måste jag fixa det. Det står inte jag nere på bytet. Någon heaven, jag have en yard. Och någon på yard. Bomb nere på yard mot nedgången. Fitta trillar då. Åh herregud, ja. Alltså jag ruschar bakom dem. Alla är där. En scout röd container. Vart är de? Scout röd container. Ta över botten. Ta över botten, ta över botten, ta över botten, ta över botten. De sprang, de var yard men sprang neråt. Några det står en på silo, en på silo va? Sprang han till B eller? Ja. Nej, nu utanför. Nej, då skjuter de mot dig. Nej! Ta mig. Jävlar så dåligt. Varför gömde jag mig? Bomb nere. Båda var uppe på yard. Man lär komma antingen vänt eller dörr. Kontrollrum kanske. De var där runt omkring. Ramp. Är du uppe i ramp? Ja. Oj, oj, oj. Tröttna lite. Nu rankar jag upp också. Grattis. Vilken låda. Fan, vilken jävla. Klatschmeister. Jag tyckte jag hade gjort så dåligt av gångerna innan. Så. 19-12 är ju grymt bra. 15-10 87-15 är helt okej också. Nej. Vi förväntar oss mer av Nina. Under 100 poäng, det håller inte.